Vad är det i lådan? Hej Pocoyo. Hej. En låda. Låda! Ja, en låda. Vilken kul sak en låda är. Man kan göra så mycket mer än. En låda kan vara så många saker. Pocoyo leker med lådan. Var låtsas du att lådan är, Pocoyo? Kan någon av er säga vad Pocoyo låtsas att lådan är? Ja, en bil. Låda, bil. Åh, Pocoyo, titta. Låda, bil. Men titta! Din lådbil rör på sig av sig själv. Som en riktig bil. Det ser ut som Ellie har ett bra förslag på vad lådan kan vara. Ett bord. Men ett väldigt annorlunda bord. Nu flyttar lådan på sig igen. Och det ser ut som Pato också har ett förslag på vad lådan kan vara. Han tänker använda lådan för att nå det stora saftiga äpplet. Oj då. Ja, jag tror tyvärr att den här lådan inte är som andra lådor. Vet ni varför lådan rör på sig hela tiden? Jag ska ge er en ledtråd. Det är någon inuti lådan. Det är någon som är väldigt, väldigt snäll och har stora öron och en viftande svans. Kan ni gissa vem det är? Vad säger ni andra? Kan någon av er tala om för våra vänner vad eller vem som är inuti lådan och som gör så att den rör på sig? Just det! Det är Lola! Lola? Ha ha ha!
vara i lådan hela tiden. Vet ni vad? Jag tror att Lola verkligen gillar lådan. Jag undrar om det är något vi kan göra med lådan så att hon kan fortsätta att vara i den. Ser man på. Nu ser vi att det verkligen stämmer. En låda kan vara många saker för människor. Och för hundar också för den delen. Hurra för Pocoyo! Hurra för låda! Och hurra för dig också, Lola! Hej då! Vi ses snart igen!